Vi ska kolla ute här innan vi sånt vad ska glida in. Okej. Det var ingen skillnad. Jag hade velat komma upp till taket och det. Men då tar vi stora entrén och säger... That is home! Eller något sånt där. Du, jag har spel som fortfarande inplastade som jag köpte till PlayStation 2 som ännu inte har varvat eller ens spelat. Så att jag har ju typ backlog, över 20 års backlog att ta igen. Okej. Ska vi sitta i couchen och vänta här? File cabinet. I am here! De blinkar där va? Så. Belzebub. Okej. I hear voices to me. I hear voices to me. The voices I hear is in this room between me. Ah, beefcake! Yippee-ki-yay! Oh, no! Okej, AI är inte alltid den smartaste, det är skönt det. Ibland har det känts som att de var lite smart, men... Play a game, I wanna kill you and shoot you in the fucking... Nope. Only a fucking cap, no sign of him now. Vad, nu känns det som att jag missar någonting här. Känns det som att det borde vara... Finns någon trappa upp någonstans? Eller är det bara jag? Okej. Okay. Får vi ta dörren där då? Okej. Okay. Jag trodde att det var dörr för att komma ut igen. Belzebub. Keep your eyes open. This asshole's using a stealth boy. Stealth boy? Oh no, I'm not using stealth boy. Okej, okay. Jag ser att det är två röda prickar på kartan, minimappen, nu ska vi se. Disappearing at. Huh?
Jag är mer orolig om när det kommer någon och... Jag vill störa mig bakifrån. Ah, reloading! Okej, vi tar lite annan heal här också. En carrot tar vi. Okej. Dogmeat is dogmeat. Gunblade. Det tyckte jag var rätt tufft vapen faktiskt, får lov att säga. Det håller jag med om. I can do this all day. So can I. Oh, no. I don't have time for this. Vad om då? Kan inte bara komma en massa ghouls här plötsligt. Empty. Dödskallar, kannibaler. Kitchen scale. Oh. Fast det är lite vettigt här, tack. Q-ball. Okej, det känns som vi har tagit allt i det här rummet då. Se återigen att vi inte har så mycket hälsa. Bästa huvudkaraktären är det ju inte. Jag tycker inte om honom på något sätt. Squall. Best impacts. Vi har bara 9, så vi avvaktar där. De var bättre. Purified water ska vi säkert använda till någonting annat. Exposure to waste, you made more resilience since the green radiation. Jag kunde inte på något sätt relatera till honom eller något sånt där.
ett rätt stort ställe där då. Bästa huvudkaraktären är ett mig. Uff. Jag vet inte. Det är alltså... Cloud är charmig på sitt sätt. Vahe? Där. Nice. Men som lead role så är han ju schizofren om man säger så. Vilket kanske... Åh, nej! Got it. De tidiga spelarna 1-3 har ju typ ingen huvudroll. Karaktärsbygge på det sättet. 4 och 5 kan jag inte påstå att jag direkt spelat. Känner jag pass på dem. Okej, vi har någon searchlight här. Coolant cap, okej. Okay. Vet inte vad det är. Nej, alltså... Det är svårt att säga, jag har inte räknat favorit. Men det är om man säger också... Final Fantasy 12 har ju... Lille rökriddaren. Final Fantasy 12... Har ju... Inte van eller van. Van. Så ska det nog uttalas. Han är ju den huvudkaraktär man spelar. Men inte han som är den bästa karaktären där. Utan jag gillar ju... nu ska vi googla här. Balthier. Som är den skönaste karaktären där, tycker jag i alla fall personligen. Balthier. Allting här leder neråt egentligen. Det är lite det som är creepy här. Oh god damn it. Det här är ju rätt smart gjort av dem, så vi springer inte dit, Det visar en pil uppåt där, så vi tar trappan upp då. Och så nu följer vi vart vi ska på... It was just me. Your... Doom Creator.
Ah, kom igen, ut med. Det var här vi var förut. Bra! Nu känner vi igen oss lite grann, navigeringsmässigt i alla fall. Det är skönt att det är så halvsepisk musik här. Det känns typ som att det skulle kunna vara typ sista striden här. Hej. Kolla, han kliver precis in framför. Se om han hade något worth taking. Grab anything useful. Aha, men ja, okej. Grab anything useful, doggy dog. Okej. Okay. Caravan. I want a caravan for my mom. Database name for access grant authorized personnel only. Okay. And who? Bli en authorized personnel. Ammo. Oh, nice! Yes. Lightning är klart bäst. Nej, Final Fantasy 13 är ju ett sånt jag satans kastspel också. Det är faktiskt sämre än Final Fantasy 8. Ska vi försöka äta lite? Commonwealth. Vi ska inte ut till Commonwealth. Vi ska köra klart det här området först. Commonwealth. Ska inte ut. Vi ser, vänta, nu ska vi se. Det var jag som sköt ihjäl en utav dina pojkvänner. Antar att det är någonting nedanför. Oj, oj, oj. Ibland alltså.
Wow. Jag trodde den var armerad, den där bara minan. Jag såg minan och fick panik. Skönt litet område vi är på, typ hur stort som helst. Bara ska döda alla, eller vad är det vi har som mål här? Okej, du visar fortfarande att vi ska uppåt här. Braxa cleaner. Grenade, long johns, vi ska inte ha. De där är farliga, jag gillar inte dem. Easy! Sweet. Hey dog, go away. Men, okej. Okay. Anta att vi måste ut då, eller? För här kommer vi inte längre. Eller hur? Ja, vi kör väl exit här då. Love is in the air. Ja, kommer vi på övervåningen. Bra, okej. Ja, det är skönt att de inte respawnar så här när man springer in och ut, kan jag tycka. Tycker att det känns bra. Då, vi kan ju dra neråt. Vi har ju en hiss att åka i också. Men då kollar vi vart den här leder innan. I got him dead, du. Shit. Lost. Oh, don't you go dying on me. Oh. Nu spelar han inte smart. Åh, innan då. What? No! No! God damn it! Lyckas jag skjuta granaten? Var det så det var? Att jag sköt granaten så den exploderade så jag dog. Var det så? Var det så? Ja. Okej, okay, vad skönt. Vi kom ut där. Vi springer in och kollar läget överallt här innanför. Eftersom det är här inne vi någonstans vi ska vara. Oj, du rapar jag också. Så den här delen bortåt känns det som, trots att den visar att vi ska uppåt här, så känns det som att vi har varit
Och hittar ingen väg. Åh, oh, det var inte... Åh, oh, det är en stege här borta. Hur kunde jag missa den? Ja, det stod att vi skulle upp här, så jag misstänker att vi helt sonika ska upp här. Jag hoppas det i alla fall. Mm, jag kliar så här lite i näsan. När skägget åker in i näsan, eller mustaschen, då... Åh, oh, kolla här, vad har vi skött alla? Inte alla, men ett gäng. Alltså, det är någon som är bra prickskytt. Ja, han står där uppe och skjuter. Han prickar mig därifrån hur bra som helst. Okej, den här vägen leder neråt, den struntar vi. Vi ska försöka hitta väg som leder uppåt. Vad hade vi här? Bara lite kasta massa granater och grejer så är jag nöjd. Yes, sir! Yes. Future score primary last 10% longer. Take it. Upa, musiken bara tystnade. Kanske är värt att kolla exakt vad vi ska... Oj. Gör det här också. Talk to Sturgis. Kill the raiders in Coverga Assembly Plant. Okej. Okay. Undrar om Coverga Assembly Plant även räknas som utvändigt. För nu försvann den här episka musiken och då börjar man fundera på hur många är det som lever kvar här då?